Ja, någonting. Fan, hade du inte mer än två armordelar? Nej. Jag har inte orkat fixa det. Jag tänkte lite konstigt att du har. Nej, jag drog han hit upp. Han ser lite missformad ut, men... Jag tror du har allt här. Måste ha kött där som jag tror är ditt också. Jag hade inget kött på mig vad jag vet. Kan du få dem här också? Skräp. Vad fan, varför har du såna där för? Jag har fått på en jävla drops. Hallå, är ni hemma jag. Eller? Ja, vi är på ovanvåningen. Är du säker? Ja. Han är ju utanför. Är du? Jag är på fågel, jag kan lyfta upp dig. Du är naken. Ja. Kan lyfta upp dig. Släppa dig ner på en jävla alfakarno. Kan lyfta upp dig också, vänta lite. Så jag flyger ifrån dig. Fan, det är ta mig då! Nej, men jag hinner ju inte ikapp! Ta mig då! Det är jättefegt att flyga ifrån mig. Tjena Bellor! God middag! Läget! Lugna gatan. Vad tycker du om min lilla mur åt dig? Det är ju, vet du vad mur? Det är bara massa jävla hål i den. Den är lite hålig, ihålig bara. Vad ska jag ni? Jag ska inte den nu. ARK. Just nu. Åhå. Vad är det här då? Inte jag.